Hej! Välkommen till köket, Olivia. Men gud vad fint. Ja, tycker du det? Det är ju ett kök. Det är ett kök. Förra veckan så såg man ju hur golvet gjordes. Mm. Och nu har jag oljat det också. Så att, just det, kan man få se någonstans? Ja, det kan du få göra. Kolla här. Där. Wow. Alltså det här blir faktiskt riktigt bra. Visst blir det? Ja. Superfint. Nu är ju det alltså lutat och vitoljat. Yes. Och på det står ju vårt fina kök. Ja. Jag tycker faktiskt att det blev jäkligt bra. Alltså, jättebra. Alltså jag gillar ju färgen väldigt mycket. Ja, jag med faktiskt. Väldigt, väldigt mycket. Det här är Marbodals plus-serie. Det är alltså påbyggnat med typ så här ribber mellan varje stomme. Så att det ser mer platsbyggt ut. Sen kommer ju faktiskt socken utanpå här. Så den kommer komma där. Så att det ser väldigt inbyggt ut. Ja, men precis. Ja. Det blir snyggt. Ja, det blir jättefint. Det kommer passa så fint här i det här huset. Hej. Ska vi ta en liten rundtur i köket eller? Mm, absolut. Vi gör det. Mm. Här är hon. Mm. Så. Ganska djup bänkskiva här som kommer kraga över liksom. Mm. För att man vill dölja lite grann här bakom. Så det blir snyggt. En diskmaskin. Och sen så blir det ju ganska stort skåp där man kan ha lite allt möjligt i. Och så blir det lite skåp där. Sen kommer vi hit till den lilla köksön. Eller lilla och lilla, den är skitstor. Mm. Ja, den blev jättestor. Men jag gillar den då. Ja. Den här är ju tänkt då att i det här skåpet sen så ska man kunna byta till en vinkyl. För det är 60 brett. Och sen så har vi eluppdraget också under till. Så att man kan under till. Under till. Så att man kan dra upp el om man vill ha uttag och till vinkylen. Och sen så blir det ju en stenskiva över hela här. Så ska vi fixa barstolar här. Just det. För här bakom så kragar skivan över. Mm. Så man får plats med typ tre stycken barstolar. Om man vill. Och där då ska det bli frys här. Kombinationsmikro med en vakuumpackare. Och sen så blir det en ugn och en kyl. Mm. Och sen så blir det några lådor ovanför. Eller lådor, det är liksom luckor så här som man kan öppna. Och även här nere för förvaring. Och all inredning sen kommer ju senare. För då kommer från ett företag som heter Theophils. Som gör sjukt snygga alltså träinredningsdetaljer. Jag kommer visa mer om det sen. Men det är så jävla snyggt. Mm, verkligen. Ja. Vad tror du? Nej, det är, alltså, jag visste att det skulle bli bra, men det är typ över förväntan. Jag är jätteglad. Ja. Du, förresten, viktigaste saken. Mm. Det är där jag ska stå och laga mat. Här ska vi ha en häll nedfälld i det här skåpet. Så här kommer jag stå och laga mat till er allihopa sen då, efter nyår. Det ser väldigt bra ut det här. Gör det? Mm. Trots detta, att jag inte riktigt har ett färdigt kök, så har jag faktiskt två stycken riktigt juliga recept som jag hoppas att ni lagar. Och det ska ni få se nu. Så här att det här är ett samarbete med Nordic Spice, vilket jag är superglad över, och vi har gjort recept många gånger tidigare. Och just nu vid det här tillfället när vi inte har något riktigt kök, så är jag sjukt glad över just detta samarbete. För det underlättar ju faktiskt min vardag, och just nu också till jul när det är extra stressigt så underlättar det extra mycket. De har ju sjukt goda glazer och krydder som är färdiga att använda. Så nu ska jag göra ett recept med kamben, och sen ska jag göra ett vegetariskt recept med tofu. Så vad jag gör egentligen är att jag börjar med att dra bort membranet på baksidan av kambenen. Och det blir liksom en liten så här papperskänsla om man inte tar bort det, kan bli lite segt. Så försök pilla bort det så gott du kan. Men det kan vara lite lurigt, så om du inte riktigt får tag på det, så ta lite hushållspapper eller papper eller en handduk att ta tag och dra bort det. För bort måste du i alla fall. Därefter kokar du upp vatten i en stor tilltagen kastrull med lagerblad, kanel och salt. Sen så lägger du ner dina kamben där och låter det sjuda. Ja, i alla fall kanske en och en halv timme tills du känner att benen har börjat lossna.
Och under tiden kambenen står på spisen här bakom och kokar så kan vi förbereda våran tofu. Och då kan du välja vilken tofu som helst. Men jag har valt en lite fastare tofu. Det går med silkes tofu också. Men den är lite svår för vi ska steka det här i väldigt mycket fett. Och då blir det nästan friterad. Då kan det bli lite svårt att vända och hantera den om det är liksom en silkes tofu. Nu kan du egentligen skära den här hur du vill. Du kan skära den i kuber, i strimler. Och om du vill att det ska vara likt någon figur här till jul så gör det. Men jag kommer att skära ner dem i lite längder så här. För jag tycker att det kan vara lite trevligt att få lite större bitar. Och den här produkten smakar egentligen ingenting. Så det är därför vi kommer lägga lite tyngd i själva glazen. För glazen är det som sätter smaken på det här. Och också när jag gör så här så är det lite enklare att steka eller fritera dem sen. Där har vi våran tofu. Tofu. Jag vet inte ens hur man uttalar det. Jag säger alltid fel. Den ska egentligen bara vändas ner i majsena. Och se till nu att majsenan kommer runt hela. Den här tofun har jag också låtit rinna av. Och det kan du göra på ett hushållspapper eller om du lägger den under press över natten. Nu har jag panerat tofun i majsena. Och det är dags att steka den. Och precis innan jag lägger ner den i stekpannan så kommer jag vända den igen i själva majsmjölet. För då får vi liksom som en liten dubbelpanering. För nu har det vätskat igenom lite grann. Och då får vi den så här härligt krispig. En sak du ska tänka på som jag också gjorde fel i början. Det är att man tror att den här ska få färg nu i själva friteringsmomentet. Eller stekningsmomentet. Det får den inte. Så den kommer bli som en så här tempura fritering. Utan den kommer vara vit helt enkelt. Det kommer aldrig få färg. Och när vi ska steka de här eller fritera dem kan man också kalla det. För nu blir det väldigt mycket olja. Då kör jag bara rikligt med olja i botten av en panna. Och det är därför jag väljer att göra den här i den här formen också. För då kan jag liksom vända dem och steka dem istället för att de måste doppas ner i själva oljan. Och då plockar jag fram en tång. Tycker jag är väldigt smidigt att jobba med när man ska fritera. När oljan är upphettad då är det dags att fritera. Och glöm inte bort heller att dubbelpanera din tofu. Så att du panerar den direkt innan du lägger ner den i oljan. Nu är våran tofu friterad och det är dags att göra den här glazen. Och det är inte svårare än att det är bara två saker som ska blandas. Det är en glaze med honung och det är en krydda. En barbecue harmony kallar de den. Och den tycker jag passar väldigt, väldigt bra till julen. För den är rätt driven av apelsin och kanel. Och sen så i själva glazen hittar vi ju honungen. Sötman vill man ju ha i en glaze. Man vill ju ha rätt mycket socker i sådana här saker. Och så har vi även lite nejlika i den. Vilket passar väldigt bra till julen också. Det vi gör här helt enkelt. Det är inte svårare än så att vi bara har i våran glaze. Och så har vi i kryddan. Nu ska den där egentligen bara värmas upp. Och sen slår vi den över våran tofu. Och sen är ju våran tofu klar. Och då väntar vi bara på att våra revbensspjäll ska koka klart. Sen ska vi grilla av dem i ugnen. Sen är ju det här receptet helt klart. Nu är våra revbensspjäll klara och snart är det dags för att käka. Ett bra sätt att se att det här är klart nu är att man tar en pincett som jag har i det här fallet och trycker den igenom mellan revbenen och då ska inte revbenen följa med upp utan den ska lossna väldigt lätt. Och då tycker jag att det är klart. Många gör sina revbensspjäll väldigt, väldigt så att de bara faller isär. Jag tycker att revbensspjäll ska ha lite tuggmotstånd. Men det ska inte vara så här att man måste bita ihjäl sig, men det ska vara lite tuggmotstånd. Nu så lägger vi bara över de här på en ugnsfast form. Och kommer jag köra barbecue harmony till den här också så att det blir liksom sammanhängande. Och då är det ju som sagt återigen, det här är en rub till revbensspjällen. Men just att den här kryddan är så driven av apelsin gör att det passar väldigt bra nu till julen. Och matchningen här mellan den söta glazen och lite hett som är i den här rubben samt de här juliga kryddorna som nejlika och apelsin gör att det här är en hit.
penslar vi på det här. Det här ska vara runt om på alla sidor. Och då har jag 220 grader på grillfunktion. Här har vi då alltså de två rätterna som du måste ha på ditt julbord. Nu är det dags att testa. Vad ska vi prova? Vi provar tofun först. Och ni ser ju liksom. Jag tog en sån här icke-tv-tugga. Jag kan säga så här, alltså att den är super god. Och man friterar ju den här. Men faktiskt så gör det ingenting om det får ligga till sig lite. Man förlorar det här lite krispet, men själva tofun krymper ihop lite och det blir som ett skal. Och den blir ändå liksom lite frasig, men själva glazen suger ju in i själva friteringen, vilket gör den otroligt, otroligt god. Sen har jag toppat det här med lite salladslök, vilket får liksom en liten crunch också, supergott. Revben här då, det är ju kamben. Jag tycker kamben är det godaste när man ska äta revben. Och ni ser själva hur fantastiskt glansiga och fina de är. Sen avslutade jag också revbenen med att skära upp dem i portionsbitar. Och sen glaza upp dem ytterligare så att man får glaze runt om. Det där är ju så jädra gott. Nu ska vi testa. Ska vi ta en tv-tugga eller en ordentlig tugga? Vi tar en ordentlig tugga här. Två stycken supergoda rätter som också kompletterar varandra lite grann. Samma smakbilder, men ändå helt olika. Jag tycker verkligen att honungssötman man får fram ifrån den här glazen tillsammans med apelsinen och kanelen och nejlikan gör sig super bra just nu kring jul. Och där är väl jag klar med de här julrecepten. Och sen så vet ni att i tidigare avsnitt så gjorde jag ju köttbullar med en färs krydda ifrån Nordic Spice. Och adderar du bara i lite pish-rish krydda i det receptet så får du fantastiskt goda julköttbullar också. Så har ni fått tre stycken recept här nu till jul. Och sen så kommer ju det här avsnittet med ett erbjudande självklart från Nordic Spice. Så är det så att ni vill handla de här kryddorna eller några andra kryddor, kanske saffran eller någon annan julig härlig krydda eller bara bunkra upp med salt och peppar, så får ni nu 15% rabatt på hela sortimentet på Nordic Spice webbshop och då använder du koden ettgottland15 för att få den rabatten. Länkar till både recept och till Nordic Spice hemsida för att handla, det hittar du som vanligt i beskrivningen. Nu så ska jag äta upp de här och ni ska få se lite mer ifrån gården. Hoppas verkligen att ni gillar de här två recepten och jag vet att de är sjukt goda båda två. Jag kan skriva under på den. Det kan jag det? Ja. Ja, nej men ska vi nöja oss så här nu för att vi har inte så jättemycket mer att visa. Nej, det gör vi, absolut. Kom så gör vi ett outro. Yes. Nu ska vi fortsätta här på gården och städa faktiskt, ska vi göra idag. Mm. Och jag har ju gjort mitt här redan idag. Så jag ska göra mitt där uppe. Ja, så är det. Ja. Men vad säger man nu då? Glöm inte likea, prenumerera och kommentera gärna om ni tycker om det eller om ni inte tycker om det. Ja, och också kommentera om det är någonting ni vill se som vi inte har visat. För det kommer ju många avsnitt framöver. Mm. Tills nästa vecka får ni det jättebra. Yes. Ta hand om varandra. Hej då! Hej då!